Det här är vår film om Gäsundaberget. Gäsundaberget ligger in till Siljan. På Gäsundaberget finns det liftar. Så på vintern kan man åka slalom eller snowboard här. På toppen av Gäsundaberget är det fin utsikt året om. På sommaren kan du även motionera och gå på utflykter i den fina naturen. Leder och stigar som du både kan cykla och springa i på sommaren och åka snowboard och skidor i på vintern. Gäsundaberget är lika fantastisk som utsikten över Siljan.